Välkommen till Första Strandkyrkan onsdagsattakt 7 april. Vi tänkte den skulle få gå lite på temat från i måndags, annandag påsk, mötet med den uppståndne. Till vår hjälp idag så har vi, jag sitter här naturligtvis, Gunnar Tingström som ni ser i bild, men så har jag också Jennifer här som är våran musiker. Sen är det så fantastiskt i de här pandemitiderna, vi får lära oss nya saker. Så de som sköter kamera och teknik, det är våra vaktmästare, husmödrar, Gunilla och Ester. Vi ska fortsätta med att sjunga psalm 742. Och vi brukar ju säga att det är lite sent att komma hit till kyrkan och hämta en psalmbok nu. Men om ni skulle vilja vara med en annan onsdag i psalmen och inte ha en psalmbok, hör av er till oss. Vi har lite psalmböcker att dela ut. Vi sjunger psalm 742. Relativt nyskriven psalm, en härlig psalm tycker jag, så är i påsktid skriven på 90-talet. I söndag så handlade ju evangelietexten som var hämtad ifrån Lukas evangeliet om Emmausvandrarna, brukar vi väl tala om. Två lärjungar som var på väg till en liten by utanför Jerusalem som heter Emmaus. Så går de där och samtalar, och det har ju alltså passerat korsfästelsen, långfredagen som vi berättar om på långfredagen, berättelsen där. Och sen så har vi uppståndelsen, men lärjungarna har väl inte riktigt tagit in vad som hänt. Och så går de där och samtalar och är bekymrade. Och så är det någon som slår följe och som frågar, vad är det ni talar om med varandra? Vad är det som har hänt? Ja, ni förstår vem det är som står följe. Det är Jesus själv, han som har uppstått. Men de förstår inte vem det är som följer med dem i samtalet. Och sen framåt kvällen när de kommer fram så säger lärjungarna, ja, men du kan väl följa med in. Och så sätter de sig till bords. Och när Jesus bryter brödet, ja, då går det upp ett ljus för lärjungarna, vem det är som har varit med dem på vägen och vem det är de sitter och talar med. Ja, vad hände egentligen med de där lärjungarna? Varför förstod de inte? Varför kände de inte igen Jesus den uppståndne, kan man ju fundera. Ja, det var någonting som var annorlunda. Kanske
Man kan påminna sig en strof som jag, i ett känt musikstycke, en dikt av Hjalmar Gullberg, tonsatt av Lars-Erik Larsson, förklädd Gud. Är Gud på jorden, vandrar han förklädd. Ja, det var uppenbarligen någonting som var annorlunda. Kanske också var det lärjungarnas, vad ska man säga, att man på något sätt blev lite förblindad av det som hade skett. Ja, man vågade inte tro. De bar på besvikelse, de bar på oro naturligtvis. Och då kan det också vara svårt att se klart, tänker jag. Och så sätter han sig till bord och bryter brödet. Ja, och då är det som att de vaknar till och förstår vad det var som hade hänt. Och sen när Jesus har lämnat dem, då säger de någonting som jag tycker är värt att reflektera över. Brann inte våra hjärtan, säger de. När de talade med Jesus, när de hade mött Jesus. Brann inte våra hjärtan. Och en sån där rent ut sagt helig upplevelse som de hade. Jag vet inte hur det är för dig. Men kanske du också har haft en helig upplevelse. En upplevelse av gudomlig närvaro i ditt liv. Jag tänker att de där upplevelserna, de är så värdefulla att vårda, att ta tillvara på. Jag som har varit präst, jag tycker jag är ganska många år, har vid några tillfällen varit med om så kallade prästmöten. Man drar ihop alla präster i ett stift för föreläsningar och information och mycket mingel brukar det bli dessutom med gamla bekanta. Mm. Och ett sånt här föredrag som hölls av dåvarande biskopen i stiftet. Så på avslutar hon med att säga någonting om att jag kommer ni ihåg varför ni blev präster en gång. Och jag vet inte om det var bara min föreställning, men jag tror det var så för många av oss att det blev som lite tyst i salen. Man kunde liksom känna eftertänksamheten och någonstans så landade vi alla i minnena av det där, de där avgörande händelserna i våra liv och som gjorde att vi en gång i tiden valde den inriktning i yrket som vi valde. Mm. Något av de där heliga upplevelserna som vi drog oss till minne. Det finns en dikt som jag, nu kommer jag inte riktigt ihåg vem författaren är, men den går ungefär så här, en liten strof. Hur kunde vi glömma bort dess heliga hemlighet? Ja, de där ögonblicken. Mötet med den uppståndne, med Jesus Kristus, med något gudomligt. Jag tror ganska många av oss har haft det någon gång i livet. Men det är så lätt att vi tappar bort den där heliga hemligheten. Så är något jag skulle vilja uppmana både mig själv och kanske också dig. Det är att dra dig till minnes de där upplevelserna. För de talar om Guds närvaro i våra liv. Jag har några reflektioner utifrån berättelsen om lärjungarna på väg till Emmaus. Vi ska sjunga en psalm igen. Nu sjunger vi en lite äldre psalm, 156. 156. Thank you.
Låt oss be tillsammans så vi ber Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevare dig. Herren låte sitt ansikte lysa över dig och vare dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och give dig frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Som solen glöder genom vinterdiset, tänd Gud i tvivlets bleka dagar ljus. Låt tillit gro ur själens sommarminnen och vårens visshet ge oss styr. Vita skrut, då brister livet.